Välkommen tillbaka till en ny video. Och ni kanske sitter och känner igen min röst, men jag är Noobie Swede. Och Den aka... Noobie Swede. Nej, bara Noobie Swede, okej? Okay? Chilla. Den Noobie Swede. Men... Jag ser det. Ja, men... Detta är ingen Skywars-video, okej? Okay? Detta... Det här är den allvarligaste videon någonsin. Du, om du försöker med det. Jag skojar med det. Men okej, okay, men jag ska bara ta lite kort. Detta är en kanalinfovideo. Och en kanaloutrovideo. Arip! Alltså fy vad. Men det är lite, detta ska handla lite om Eriks kanal och Eriks detta är kanals sorglig, framtid. Sorglig kanalhistoria. Ja, så vill du nämna det? Ja, kanalen vill du... ska stoppas. Ja. Men alltså det ska inte riktigt stoppas. Jo, nej, inte riktigt, men... Alltså den kommer bli mer som en andra kanal, ingen main kanal. Eller mer en tredje kanal, som jag inte sa en andra kanal till. Ja, men i alla fall, Erik och jag hade tänkt så. Inte, vi hade inte tänkt att börja på nytt, men vi hade... Alltså vi hade tänkt, Erik hade tänkt att börja om på nytt då. Ja, alltså vi har planer för vår kanal. Ja, om vi ser, akta bakom dig. Ja. Nej! Åh, sån här att jag kom undan. Men vi försöker inte fokusera på gaming. Men det är så att det är för dåliga videos på min kanal. Kvaliteten suger. Om ni går och kollar, ni kan kolla detta själv. Ni kan gå till videon som heter, jag tror den heter exakt Skyblock med John, tror jag den heter eller någonting. Den heter något sånt, det är vår första video. Gå och titta på den så ska ni få se på bra kvalitet. Det lovar jag er. Nej. Okej, lite ironi. Nej. Ja. Men saker med att Erik var lite missnöjd med sin kanal. Så, lite. Han är ganska missnöjd med sin kanal. Och tänkte börja om på nytt. Men han tänkte, alltså det är lite synd att radera alla videos så, eller, och han orkar inte göra dem privata så. Jag orkar, men jag kommer själv se dem varje gång och veta att på den här kanalen finns det dålig content. Ja, så han tänkte börja en ny början. En helt ny början. Erik, vi hamnar inte samma lobby så ser vi hur jag ska känna mig. Ja. men. Det är sorgligt detta. Det är det verkligen. Så egentligen är det inte jättesorgligt. Det där är liksom bara, det är början på vår. En början har alltid en ny slut. Och... början. Det kan få en bra en titel. Ny början. Ja. Det var därför alltså, det var därför jag gick till Noobie Swede för att eller han för att insåg det snabbare än mig. Ja, och jag vågar inte säga det till Erik för liksom det var hans kanal liksom han eller vår då, men han kände sig stolt av det på den tiden. Men åh jävlar vilket skratt liksom. Ja. Alltså det är liksom över 100 videor. Jag tror det var 104 videor. Jag kollade lite innan idag. Kollade lite status och så. Men det är rätt så mycket. What? Jag dog. Du tog inte det. Pros. Vi är inte så pro på Skywars. Vi vill bara hitta och fokus på detta är inte Skywars. Fokusera inte på Skywars än, tänk nu. Men, ska vi gå till ämnet kanske att det så här att det kommer ju inte sluta eller så. Ja, han kommer inte sluta som jag sa i början eller lite innan
kommer han, vad gör en ny kanal, en ny början då? Ja, men så, på den här kanalen, vi kanske ska gå igenom lite vad det kommer vara. Det kommer vara lite bättre content och så. Det kommer inte bara vara liksom de här ständiga let's plays. Aj! Fy vad laggar på mig. Men... Ingen fokus, mannen. Fokus på fel sak. Wow. Men det kommer liksom inte vara de här ständiga let's plays. Jag tror jag kommer göra så att jag har en let's play. Det är liksom, för jag gillar let's plays. Det kan vara nice någon gång jag tar. Ja, men och och har du några vad du tror din kanal ska heta? Jag tror jag vet vad din kanal ska heta. Jag har ett förslag till dig. Ja, men han vet inte riktigt vad hans kanal ska heta, så skriv gärna vad ni tycker. Men jag har fått en idé nu. Jag hörde precis Eriks idé, den verkar jättebra. Ja, vi får se. Gissa i kommentarerna på denna videon om ni inte redan har sett kanalen. Det kommer bli väldigt... Namnet... Låt oss säga så. Ni kommer alltså... inte gissa det. Det är typ... Det är min enda kommentar. Ja, men om ni inte kan gissa det, skriv gärna vad ni vill han ska äta. Eller inte vill, men skriv gärna förslag. Ja, det är nog redan bestämt tyvärr. Jag tycker om det. Och, så Erik, vad mer tänkte du ha än bara let's play så att inte let's play? Jag tänker liksom på lite vloggar och sånt. Kanske inte just vlogga, men lite mer speciella videor. Och de här speciella videosarna, det här kommer inte vara regelbundet, för alltså jag kan bara inte få mig att försöka göra regelbundna vloggar eller så. Jag gör liksom vloggar om det har hänt något speciellt eller så. Alltså det är liksom det är bara okej, så vad kommer hända med din kanals framtid då? För tillfället så ser det ut som att jag kommer nog långsamt göra klart de let's playsen jag har på grejen. På kanalen kanske. Och hej. Akta. Jag flyr. Alltså John, du har mördat mig hela dagen. Vad dog du? Ja, du puttar ner mig. Lol. Men okej, fortsätt. Men jag kommer långsamt göra klart let's playsen. Det kan liksom gå en månad och jag kommer inte vara skyldig över det. Mellan de här, när de väl långsamt görs klart. Oh, du fick han. Nej, men förvänta er ingen regelbundhet, men någon gång kanske jag bara lägger upp det bara för att jag inte har något annat att göra. Så det kommer lite som, mer som en surprise. Ja, sen i framtiden kanske jag kommer ha lite andra videos där och så. Men jag vill liksom, jag vill ha en kanal med fokus på den kanalen då. Oh! Men jag vill kunna fokusera på en kanal med bra content. Och från och med nu, John, skrattar du precis åt mig? Nej, men jag andas djupt. Jag blir lite rädd naturligt. Men, fortsätt. Men, den här kanalen, det kommer inte vara någon dålig content på den. Det kommer liksom... Det här kommer vara mer välarbetat content. Det kommer vara mer redigering, mer... Jag ska försöka planering. Liksom inte... Ja, lite mer planering fast ändå lite YOLO så här. Så man inte skriver ett manus. Tänk liksom det, men jag skulle sitta här framför datorn med ett manus. En stor tjock bok som står exakt vad jag ska säga. Men det går ju inte. Ja, så då... Något mer du vill säga om din kanal? Ja, alltså...
Jag ska försöka att inte vara, för någon gång har jag liksom varit trött i mina vi Jag är så trött. Så jag ska försöka att vara lite mer fokuserad på det jag gör. Eller ja. Typ inte så trött och så. Mer fokuserad på inspelningen och inte bara sitta och spela. Så alltså vart är han snubben? Jag ska kolla. Han står på sin ö. Är han AFK? Det tror jag inte, nej. Det är han inte. Vart är han? John? Om du är där framåt. Nej, det är höger. Bakåt. Där. Höger. Du ser, där. Nej, andra hållet. Det här. Nej, nästa. Sluta, John. Här. Ja, ditåt. Rakt fram, du ser. Jaha, han håller på att göra något konstigt. Men jag ska försöka att vara lite mer engagerad. Det är det jag försöker komma fram till. Vart är han? Han står där och hugger bort. Han står på en liten grej. Gå tillbaka i trappan. Oh. Ner där. Nej, bara om jag hade lighters nu fan. Jag vet, han är typ här. Bro. Ja, men jag ska försöka vara mer engagerad. Har vi fått sagt det vi ville nu? Jo. Jag tror att många kanske undrar hur det ser ut för min kanal. Ja, det är och sant. Min kanals framtid. Ja, och angående min kanal så. Alltså, min kanal kommer lite tjatigt här med min kanal. Är han här? Jag ska kolla in det snabbt. Han står... Han står liksom... Ja, han är där. Åh, det här kommer bli episkt. Han kan ha Ender Pearls. Han hade en innan. Oh, what? Okej, fly. John. Åh, han överlevde. Skjut Va? Ner han. Skjut ner Vart han. Är han? Han har, sett, han har ett HP. Vart är han? Han står där. Va? Han har ett HP. Hade åtminstone. Han står där och snickar nu. Åh, nej. Han bygger. Nu har han 5 HP. Han kollar kistorna. Och några Ender Pearls. Han har en Ender Pearl i handen. Var beredd på det, John. Vänta! Han sagt i min... men... många han av er... Han står igen. I träd. Mm. Okej, vi kommer till saken nu. Många av er kanske undrar... Upp nu! Hur min kanal kommer att se ut. Och min kanal... Över jordklubben. Va? Över den där graniten du precis gick förbi. Va? Ja, där i trädet, i löven. Han är... Där. Ja. Men ja, återgå till ämnet. Ja. Ja, fail. Ja. Givet. Okay. Men angående min kanal och sånt. Jag tycker mest lägga upp lite enskilda videos som typ är kanske lägger upp lite Let's Play sånt, så kommer jag lägga upp enskilda videos typ så, lite mer funny moments. Jag kommer lägga upp mer random del, och jag har en video till er som kommer någon gång nästa vecka. Vad kan det vara? Och ja. Och jag ska det inte kommer avslöja. Vara... Ni får det se om kommer... ni kan muta mig. Men alltså det kommer vara en riktigt rolig video. Jag hoppas att ni ser fram emot den. Och ja, har mer att säga det. Ja, mutningen är rätt dyr för att få mig att avslöja det. Men alltså, ja, tack för att ni kollar på videon. Förlåt för att jag är förlåt! Jolo! Vad heter det? Hej då, och så ses vi nästa gång. Eller nästa gång på den kanalen då. Tack för att ni kollade. Hej då! Hallå, välkomna! Eller, det ska jag inte säga. Men ni har precis sett videon förmodligen, om ni inte spolar fram till slutet. Ni borde se det. Men ni ser lite grejer på skärmen och så.
jag vill bara säga att ja, det jag sa kommer jag göra där. Så, som ni ser på skärmen så blir det så. Men ja, ha det bra. Nästa gång vi ses är det på nästa kanal. Det får jag stanna att säga det. Men det gör jag inte. Om ni inte mutar mig förstås. Hur mycket ligger man inte på? 1000 spänn. Men hej då!